monsters in the bag. Or that is a tag. Why am I not? Aha, den startar om 30 sek. Ja, det känns meningsfullt. I got the Jesus in my karma, ooh. I cannot freaking out, karma, ooh. But come on, shove it up. Now we're live. Then start our... Så, kör vi lite retake här. Mess my mama. Jag orkar inte. Man kör för retake så. Det är danskan. Danskan. Dansken. Har du sett på den innan? Ja, det var den vi körde på igår. Bara pistol? Kan hända. Jag hittar inte. Men vi körde på den igår, det är, du vet den sista, det är inte bara pistol. Den heter DK, bästa spill DK. Ska vi göra lite snabbt? Det är den man hade med det där namnet. Mirage? Ja. Det var två. Nej, det är svajt. Kom så. Nej, jag är inte inne nu, vad fan. Ska vi köra en annan? Jag tror den här är full. Nej, vänta. Men du, vad fan?